här står jag med tårar i ögonen. Jag håller nämligen på och filmar en ny dansvideo. Så här står jag i klänning vid sjön där det är snö, frost och is. Och ni ska veta att dansa i, ja vad är det, 12 graders kyla, 12 minusgrader så att säga. It's cold, det kan jag säga. Hur som helst.